Nu är snart din tur att köra. Är du redo, Gabriel? Då kör du. Rakt fram. Ska jag knuffa dig lite? Så. Luta dig framåt. Luta händerna på knäna. Händerna på knäna, Gabriel. Ja, och så gör du pizza nu då. Pizza, pizza, pizza. Pizza, pizza. Hejsan hoppsan. Jag har nästan.